Hur mår hälsovårdssektorn? Vi tar fram termometern och så diskuterar vi guldägg i Medicinnestorns portfölj. Varmt välkomna till Börslunch. Halvtid på börsen, Stockholmsbörsen strax denna sista handelsdag i juni där vi kommer fördjupa oss framför allt i hälsovårdssektorn, men det blir också lite skog. Varmt välkommen Bengt Gylander, grundare och ordförande av Link. Tack så mycket. Kul att ha dig här. Vi började med att prata om hur du har varit apotekare som sedan har byggt upp en stor börsportfölj. Du ser det snarare som entreprenören som hade tur. Ja, det tycker jag är en bra beskrivning. Att jag har haft tur ett par gånger som entreprenör. En gång, det kanske inte räknas, men har det fler gånger så börjar det räknas. Så då tror folk att man är smart, eller de kanske tror att man ska föra tur med sig. Så sen, nu för tiden så kommer folk till mig med bra idéer på nya bolag eller nya produkter. På basis av att jag har haft tur tidigare. Och också då prickat rätt ganska många gånger. Vi kommer och gjort fel många gånger. Ja. Det lär man sig mer av. Ja, men och hur är det? Vilka lärdomar kan man dra? För ofta om man tittar på medicinteknikbolag, biotechbolag, så är det ju väldigt, väldigt slagigt. Vad tittar du efter för att inte hamna fel igen? Det är så mycket man tittar efter och sen så på något vis så lär man sig. Det finns ju också en intuitivt mönster av det är människor, det är produkter och det är medicinskt behov som ska på något vis korrelera. Och jag brukar säga att jag använder dem mest magen och intuition numera. Medan jag har ju Carl och Thomas som jobbar i Link som använder huvudet mer. Men som investerare, när man tittar på bolag i de här sektorerna, har du något allmänt råd? Jag tror när du frågar och de som lyssnar tänker ju på att man ska investera till nästa trigger. Men vi är ju i någonting helt annat. Vi investerar i tidiga bolag som vi är med och driver i 10-20 år för att det ska bli först att det ska bli en produkt många gånger och nästa steg att det ska bli ett bolag. Och sen att det ska bli ett bolag med återkommande intäkter och helst 20% rörelsemarginal och växa. Och jag tänker hela vägen. Och när jag får frågor vilka bolag som är bra som nu, det vanligaste är man tänker till nästa trigger bara. Men den spelplanen är inte vi med på. Nej. Det som jag lite mer far efter är ju just att det är så himla slagigt när man är i bolag i sån tidig fas. Går det att urskilja vilka bolag som kommer lyckas och vilka som har mindre potential att lyckas? När du säger slagigt, då är det börsvärdering. Ja. Och det är ju bra när det är låg värdering om man investerar. Så att när det som upplevs som negativt då, det är ett bra tillfälle att investera. Men samtidigt så tänker jag att man investerar till en låg värdering i hopp om att värderingen ska bli högre. Ja. Så hur kan man göra det? Vårt arbetssätt är ju att tänka hela vägen på att det ska bli en produkt som blir ett bolag och som blir ett Caliditas typ. Och då spelar det inte stor roll slagigheten på vägen. Nej, och vi ska prata lite om guldäggen som du ser i portföljen om en liten stund. Men om vi börjar i hälsovårdssektorn, hur skulle du säga att den mår i dagsläget? Då kan om man börjar i ytterkanten så marknaden, det vill säga sjukvården, den tuggar på precis som vanligt. Den växer hela tiden. Sen, vi pratar ju om bolag som säljer produkter till sjukvården och det tuggar på också bra. Sen är det börsvärderingen av deras bolags vinster som är slagig. Och där jag upplever lite grann att hälsovårdssektorn har varit safe haven lite grann när konjunkturen går ner, för det vet man, konjunkturen går inte ner i hälsovårdssektorn. Och det finns också ett attribut som att det har varit lite high-tech i hälsovård. Man kan göra 10 gånger pengarna i hälsovård när det blir en bra produkt. Men
rollen som high-tech, det har ju tagits över av bitcoin och rymd och försvar och det är helt andra, AI naturligtvis också. Så med högriskinvesteringar det här är en hemmatolkning som jag gör, liksom att högriskinvesterare har snarare sökt sig till den sektorn. Men kan man se liksom en förflyttning från högrisk medicinbioteknikbolag in i rymdbolagen? Är det? Nej, jag ser att folk som vill ta risk gör det kanske i lite högre grad i andra områden än i medicinområdet. Mm. Och sen är det intressant att se att det har varit stora svängningar mellan, när vi pratar börsvärdering, då pratar vi bara USA. Mm. Och då, det är mellan medicinteknik, biotech och pharma, som har ju sektorservice i USA också. Men biotech har ju gått riktigt bra sista året, medan medtech har gått väldigt dåligt. Så det har delat upp sig väldigt mycket, fast man egentligen är i samma slutmarknad. Vad beror det på? Jag har ingen aning. Alltså det är börsens värdering bara. Ja. Och här pratar Men jag tror ju så här att medicinsidan överhuvudtaget har lägre p-tal på sig än vad de i genomsnitt har. Och man har så historiskt sett så är det lägre värderat. Och småbolag är lägre värderat än vanligt. Så om allting återgår till det normala så ska det vända. Mm. Men när det vänder, det vet inte jag. Men är det medicinteknik eller biotech som du är mest intresserad av i dagsläget då? Båda delarna. Båda delarna. Ja. Jag skulle vilja förstå svängningarna mellan de här och vi har funderat mycket på den. Det finns en teori som vi har, det är som att det finns, så att man har 11% av sina investeringar i en fond i healthcare. Men sen växlar man mellan biotech och medtech och pharma i det traditionella läkemedelsområdet då, beroende på vad som händer i omvärlden. Mm. Och de där svängningarna skulle jag vilja, om någon hör av sig som förstår vad de beror på. Ja, det låter som att vi får ha fler börslunch på det här temat där vi fortsätter att fördjupa oss i det. Jag skulle vilja prata mer om Link och er portföljstrategi alldeles strax, men jag skulle också vilja kika till Stockholmsbörsen, och den som har bäst koll, det är min kollega Jonathan Glass. Ja, tack för det Nike. Det är en munter dag på börsen här i Stockholm och storbolagsindex OMXS30 stiger ungefär 1%. I topp hittar vi mycket cyklisk industri, bland annat ABB, Boliden och Epiroc som är alla upp ungefär 2,5% vardera. I botten hittar vi istället de defensiva teleoperatörerna Tele2 och Telia som sjunker cirka 1%. På rekommendationsfronten har vi fått en höjning från SEB som rekommenderar köp i hälsovårdskoncernen Asker. Banken lockas av ökad förvärvsaktivitet och högre organisk tillväxt den kommande tiden och menar att bolaget handlas till en attraktiv rabatt jämfört med börsens övriga serieförvärvare. Under gårdagskvällen kom e-handelsbolaget Boozt med en omvänd vinstvarning och höjde därmed sina utsikter för helåret. Bolaget höjer sin tillväxtprognos från tidigare 3-8% för helåret till 7-11%, samtidigt som man guidar för en något starkare marginal. Så här sa vd Herman Haraldsson när han gästade Börsfrukost i morse. It's Q2 that has been a very good quarter for us. It's and as we write in our announcement, it's very broad-based. It's all countries and all categories that are growing, which is very positive. And we saw April was decent. May was outstanding, but then again, May was easy because the comps in May last year were quite easy. But what has surprised us is that June was considerably better than expected. So it's broad-based for the quarter, and with the momentum we're seeing, and also because we're seeing that our old customer cohorts have returned in a degree kind of that we haven't seen for 5 years. That is give us optimism that the things that we're doing are well received, and that we can keep the momentum for the second half as well. Och Boozt aktie är just nu upp cirka 6% på börsen. Även danska fraktjätten Maersk kom under gårdagskvällen med en uppjustering av sin prognos för helåret. Och man ser nu framför sig ett rörelseresultat på ungefär mellan 2 och 4 miljarder dollar för helåret.
Stark efterfrågan på containrar i Asien och en ihållande uppgång i spotpriserna på fraktmarknaden pekas ut som orsaker till höjningen. Aktien är närmast oförändrad. Sen så har familjen Persson gjort ett av sina regelbundna köp i H&M. Denna gången köper man 6,5 miljoner aktier till ett värde av cirka 1,1 miljarder kronor. Sen så har det Tritonledda budkonsortiumet som lagt på bud på Cint fått en bot på närmare 100 miljoner kronor från Nasdaq. Detta eftersom man anser att det brutit mot börsens take-over-regler. Då Cints vd Patrick Comer och den operativa chefen Brett Schindlich båda från början var en del av budkonsortiumet. Nu tillbaka till er, Bengt och Nike. Stort tack för det, Jonathan. Ja, här pratar vi om budet på Cint. Om man ser till de sektorerna som du bevakar så har det varit väldigt mycket bud på börsen, framförallt kanske i USA. Vad säger du om den aktiviteten som vi ser? Ja, det är fullständigt naturligt att många små bolag har ju oftast, man utvecklar en produkt och den produkten ska över en kommersiell fas och då någonstans under resan. Och då finns det de som har kommersiella infrastrukturer och som det blir mer värt i deras händer än för en som ska bygga ett kommersiellt bolag på en produkt. Mm. Det är en helt naturlig process. Ja, nej, men jag tänker, Link, ni har ju väldigt mycket onoterat. Ni har också en noterad del. Ser du när vi har den liksom riskaptiten på börsen att ni vill notera mer snabbare? Eller är det just från bolag till bolag? Det är från bolag till bolag och det är egentligen när bolagen behöver pengar. Och till exempel om man gör stora kliniska prövningar där det behövs 0,5 eller 1 miljard. Det är då det brukar vara dags att börsnotera bolag. Men det är liksom ingen principiell fråga. Vi ser inte att vi ska notera för sakens skull. Utan jag skulle snarare vilja dela upp våra bolag i att vi har 2 typer av bolag som vi tittar på. Det är bolag som utvecklar produkter. Och när väl produkten är färdig så har vi bolag som utvecklar bolagsutveckling. Och vi har ungefär 10-15 bolag där vi utvecklar produkter. Och de är lågt värderade, de är värderade på senaste nyemissionen. Medan det utgör mindre än 15% av vårt NAV. Så alltså när vi har bolag som utvecklar, där det håller på att utvecklas till ett bolag, omsätter kanske 50-500 miljoner. Och som också är ungefär 15% av vårt NAV. Mm. Men sen har vi ett par bolag som har kommit över kanten, som vi brukar säga. Kommit upp och flyter och det är när man har rörelsemarginaler, rörelsevinst på kanske 20% och tillväxt. Där har vi Medcap och Stille och pengarna efter Caliditas. Det är över 70% av våra NAV. Mm. Men vad skulle du säga, alltså, många av de här bolagen i tidig fas, är det mer välgörenhet att äga dem än en ekonomisk vinning? Det är båda delarna, men det är alltså, vi styrs ju av ekonomisk vinning. Att det går att det är en väldigt viktig fråga, går det att kommersialisera produkten i slutändan? Och då är det den amerikanska marknaden som gäller. Och det hänger ju samman med att det gör någon nytta för patienter. Mm. Men vilka guldägg ser du att ni har kvar i den onoterade portföljen? Jag skulle inte säga onoterade portföljen, jag skulle säga bland de bolag som är där vi utvecklar produkter som är på väg där det är på väg att hända någonting stort så ska jag säga att det är Oncorena som är ett njurcancerläkemedel baserat på en svamp vi hittar i Göteborg. Och Akiram som är en antikropp som söker sig till en cancer och så har den med sig en strålkälla som strålar ett par dagar. Och de här bolagen är liksom på väg till genombrott och där vi behöver göra större studier och därför måste göra IPO och ta in stora pengar i det. Ja, men så det är ändå bolag som är på väg till börsen från... Jag skulle säga att vi har totalt 20 bolag som är på väg att bli ett Caliditas. 20, ja, och Caliditas var ju en otrolig resa för er. Ja, vi höll på 25 år så det var som att se skog växa. Det hände inga fantastiska triggers hela vägen utan det växte under över 20 år innan det blev värderat. Ja, vi fick ett bud på 12 miljarder. Då. Mm.
Men de andra bolagen är på väg på samma resa. Några kommer att falla, men några kommer att komma igenom. Så att om man tittar på Link så kan man ju, ur aktieperspektiv så kan man säga att 70% är Medcap och Stille och Kassa. Då kan man lika gärna köpa dem på börsen. Men köper man Link så får man med sig 20 guldägg också. Ja, men samtidigt om man tittar på utvecklingen för Link så har ju aktien gått sämre både än Stockholmsbörsen och om man tittar på ett hälsovårdsindex. Ja, det gör att Links börskurs följer ju väldigt mycket navet och det är Stille och Medcap. Så det är ju värderingen av Stille och Medcap som blir Link-värderingen. Men bör man då vara på börsen? Jag tänker att liksom när man är i de här tidiga faserna, Medcap och Stille är ju inte i tidig fas, men bör man i den här branschen som då är ändå väldigt slagig, bör man verkligen vara på börsen då? Ja, man är ju det av finansieringsbehov. Vi äger ju ofta 5-20% av bolag och vi finansierar inte gärna liksom 100% av en miljard klinisk prövning. Så det är av finansiella behov vi är på börsen. Och jag funderar på du sa att ni har 20 guldägg. Cinclus Pharma har inte gått så bra. Igen, det är ett bolag som har en väldigt bra produkt. Det är en ny typ av magsårsbehandling och produkten är väldigt bra, men börsen gillar inte eller värderar inte den så högt. Men allting har gått enligt planerna i bolaget. Jag funderar på, du pratade om att det är USA som är den viktiga marknaden för de här bolagen. Ser du liksom, varför är det så svårt för svenska bolag att nå hela vägen till godkännande från FDA? Ja, de har inte tillräckligt bra filer. Tror jag. Man har missat någonting och det har tagit stopp för flera bolag nu, eller temporära stopp. Men det som är intressant tycker jag med några bolag som är på börsen nu då, det är bland annat då, Sedana, Hansa och Egetis som har lanserat i Europa. Som jag brukar säga det är som ett träsk att lansera i. Och så går det trögt och segt. Man har låga priser, långsam utveckling. Och då blir man värderade på basis av Europa. När Europa kanske utgör 10% av potentialen för produkterna. Och då man på något vis kommer in i Europavärdering som är en bakvatten. För det är USA som gäller för ett bolag. Om man inte kommer igenom USA, då blir det ingen produkt. Nej, men hur ser du då på att har det blivit svårare att komma igenom hos FDA? Eller vad är det som har hänt sista tiden? Vi har ju sett flera bolag som har kraschat när de inte har lyckats eller blivit försenade. Ja, det är ganska många som har fått ett negativt utfall på produktionssidan. Och där man väntar på inspektion och liknande. Och det kan man bara spekulera om det beror på någon ändrad inställning hos FDA hos tillverkare utomlands. Men det spekuleras ju om det skulle kunna vara så, men det tror jag inte. Jag tror det är svagheter i produktionsanläggningar eller sättet att producera kvalitetssäkringen. Så kanske rimligt att man inte blir godkänd. Ja. All right. Du sa att det var som att se träd växa, vissa av de här bolagen som ni äger. Du äger ju också skog. Jag funderar lite på vad det är som liksom, du ser i skogen. Varför det är en intressant investering. Ja, nu flyttar vi från Link helt och hållet. Och privat eller familjefrågor då, så har vi... Jag gillar skog och sen har vi råkat hamna i skogsinvesteringar och de är väl på något vis bra komplementära till högrisk life science-investeringar. Skog är tryggt och säkert, växer 3-4% om året och suger upp en massa koldioxid och känns trevligt att vara i.
Och det som vi pratar om nu, det är ju att du äger onoterade skogsbolag Green Gold som ju också är på väg till börsen. Det är nog på väg till börsen. Jag har ingen insidersituation i Green Gold, men jag har en stor förhoppning om att det ska börsnoteras så vi får en likvid aktie. Och det är intressant för det är det första europeiska rena skogsbolaget. Det finns ju massa bolag som är skogsindustri och skog kombinerat. Men det här blir ett rent skogsbolag, det vill säga man äger skogsfastigheter i Europa. Och det blir väldigt intressant att se vad vi får för värdering på det. Och Stora Enso är ju på väg att särnotera sin skog. Ja. Så jag tänker att då kommer vi ha 2 bolag. Varför behöver skogsbolag vara på börsen? Ja, ur min synvinkel som ägare så är det ju för att ha en likvid aktie som går att belåna och göra affärer med. Så det är det enkla. Ja. Det naturligtvis har det inget egenvärde i det utöver det. Men vad säger du då? Du har ju varit med både om att sätta bolag på börsen och också sett dem bli utköpta. Om vi ska avsluta någonstans i din investeringsfilosofi, vad du tänker? Jag tycker börsen är en naturlig plats att vara på i vissa faser av bolag. Och vi är med och utvecklar bolag, utvecklar produkter och bolag. Och under en viss fas är det bra att vara börsnoterade. Men sen är det naturligt att man växlar över till att vara en del av en större infrastruktur. Väldigt mycket handlar om sälj- och distributionsinfrastruktur när man kommer upp i storlek på ett bolag. Och då är det inte självklart att man ska vara ett litet oberoende bolag. Så det är en naturlig fas, en utvecklingssteg att man kanske är onoterad i början, man är noterad en period och speciellt inom biotech där man inte kan, det är en jätteaffär att bygga upp en infrastruktur för att sälja hela världen. Och till sist då, just den här spreadningen som du har sett på börsen om vi pratar medicinteknik och bioteknikbolag. Ser du att det gapet kan stängas eller är det just hur institutionella investerare handlar och att det är svårt att förutse? Ja, det är alltså handeln som kommer att styra när det stängs och jag tror att det kommer att normalisera. Det går tillbaks till någon form av homeostas, det går tillbaks till naturligt läge. Så att jag tror att det kommer att gå ihop men sen kommer det gå isär igen. Ja, en fascinerande resa. Stort tack Bengt Ylander för att du har varit här idag. Tack till er som tittar också såklart. Mer nyheter när ni vill på efn.se och så hoppas jag att vi ses imorgon igen. Hej då! Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa hos EFN.